Ey. Ey, bro. Nästa del av Yandere Simulator av den förra delen. Kolla på förra delen om ni gillar pizzor är tak. Okej, bra. Här. Okej. Jag trodde du skulle vara seriös på riktigt. Vadå seriös? Med vad? Vad är det? Vad fuck är det här? Ett fucking kreditkort eller vadå? Fick jag pengar precis? Titta, alla tjejerna är där. Där, slutte på dem. Nej, det är alla skärdekens. Inte tjejer, men det är bara tjejer. Det är bara tjejer. Det är mer jävla rasist. Jag menar sexist. Och här finns det lite ännu mer. Här finns det lite mer anime manga spel, tv-spel. Bara lever som en dum i huvudet. Det är du som är dum i, du är dum i toaletten. Du är sexistisk. Du är rasistisk på taket. Jag är runt tak. Okej, 30 sekunder kvar. Taket, dude. Jag ska gå och gömma mig på en toalett då. Nej. Gå ut från skolan. Gå hem. Gå hem. Du kan bokstavligen gå hem. Nu går jag hem. Vänta, polisen kommer ju se mig när han kommer hit. Även om det inte gör någonting annat, så jag kommer stå här bara. Jag kommer stå här. Man kan väl inte se polisen? Jag kommer picka roses så här. Jag pickade roses här bara. Så jag pickade roses. The police arrive at school. The police discovered the corpse of Kokuma Jutsu. The police are unable to locate any murder weapons. Police questioning Yandere Sam about the left knee character in the corpse. The police do not have enough evidence to perform an arrest. The police investigate the ends. Students are free to. Yandere Sam stalks Senpai until he has returned home safely and their attention is gone. Does she even have a home? So nu kan vi spela lite manga. Kan man inte ha den endaste? Vänta, kan man få ett spel nu? Jag gillar hur så här, skuggan ser Internet. Ut på... Does anyone know how old Sakura please are? Titta, man ser att hon heter Ayano. Ayano! Ayano! Read manga här. Enlighten. Life Note Volume 5. Det vill du inte läsa, du vill ju läsa Volume 1. Där här. Är Volume 1. Read. Ska vi läsa det hela natten? Man kan välja read. If you stay up late reading manga, you will arrive at school 1 hour late tomorrow. Ja, då börjar ju skolan typ direkt. Ja, april 2017 är jag här förresten. April. Din dumma fil. Eller minst en fil. Ja, jäkla fil. Filippa. Vad händer? Du kraschar datorn. Nu ska jag. Engelska. Jag tror bokstavligen att du kraschade. Nej. 60 fps stod det nyss. Bästa. Okej, vi ska bara... Jag gillar hur de här inte... Jo, det är de. Ja, det händer. Det är bara att alla är... Ingen kommer till skolan. Och vänta, det var för att jag var sen. Jag är smart. jag är smart. Fast det startar ju typ 8:30. Vänta, what? Fog är on, men det finns ingen fog, så det ser inte ut som att det är fog. Jag vet inte, det var för att det är såhär dim. Där går en lärare bara, oh, kill yourself. Ska jag säga hej till henne? Men det är sorgdag. Ja, okej. Ja, det är det. Teleportera till ditt rum, det är väl typ 7:an eller 6:an. Vänta, what the fuck har hänt med hennes? Hon har de bästa glasögonen som finns i världen. Mm, om du hittar Rino funkar för henne. Okej. Det här är inte ditt klassrum. Nej, jag vet. Så. Yeah. Vänta, kan jag göra det så här? Vänta, jag ska testa det så. Ja, det kan jag fucking göra. Jag kan välja musen! Vi är dumma! Fast om du kan klicka också. Rinofuka har också konstiga. Det där är Rinofuka. Hon bara, I'm going to fucking kill you.
What the fuck are you doing? He's posing for the video. Nej, det är Koho, Kaho, Kanon. Kanon. Kaka. Ja, kaka. Testa sexan. Eller jag ska gå dit. Tja, för att jag interruptar er jäkla lärare. Åh, jäklar! Är det här typ så här League of the Brownheads? Det här är lägarrummet. Lärarrummet menar jag inte lägarrummet. If you know what I'm talking ingen about, you cool boys in the heller. Audience. And the girls, if you are a girl too. Nej, sju. Där. Go to class. Go to classroom. Jag ska bara komplimentera. Jag har varit så dum. Jag har inte gjort något. Jag sa jag har varit så dum. Du sa vi först. Ja, jag rättar mig. Fuck you. Man får inte rätta sig själv i den här klassen. Okej, då var vi dumma. Okej, vad ska vi biologera? Ska vi kemistrera? Ska vi languera? Ska vi... Men det, man kör väl chemistry? Chemistry är väl bra. Du kan ju få så här sövmedel till exempel. Jag vet inte. Psykologi är ju bästa. Det är ju så att man gör att tvingar dem. Så det gör så att de blir någon tar skämmen. Här brukar kyla personer lunchrust. Var finns det toaletter i den? Jag kan slänga den här för någon. Vill du ha en jäkla soppa? Den stor soppa, du är värd att leva i den här. Du lever i den. Han bara, hail to the soppa. Tja, jag är en soppkille. Jag är en soppkille, bror. Han är soppen. Jag är en soppkille, brunior. Brunior. Och det betyder? Brun och junior. Står väl. Ställ dig i den och croucha. Men du ska taska henne. My uniform doesn't fit. Hon vill att jag ska köpa en uniform. Du menar jag ska sno en blodig uniform. Vad ska man göra ens? Jag minns inte ens vart det där random sköldpaddan som vi pratade om finns. Ska du bokstavligen leta efter en sköldpadda? Ja. För då? Because det borde finnas en karta. Det är en bra grej. Tänker jag nu. Because I'm happy. If the Yandere Dev is watching this video. Which he will not do. But if we become the largest channel in the future. What? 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 Female victim, male victim. Okej. Här är sköldpaddan ju. Tja, bror. I'll pray for you! We want you to aid the male. Okay. Enable sanity animes. Lower sanity. Summon victims. Summon weapons. Summon. Forgive sins. Vad skriver jag? Forgive sins. Men vi är osyndade. Nej, det är inte. Jo, det är vi. Jo. Ingen vet ju att vi har mördat dem. Nej, men det är fortfarande du som bär dem synder. Ja, men vad ska jag göra? Okej, forgive sins då. Men okej, vad ska vi ta? Summon victim. Enable. Ja, det är därför det finns en male och female man kan välja då. Ska vi samla victim? Nej. Ska vi samla weapon först och sen den victim? Okej, först. Okej, vad ska vi ta? Du kan ju inte göra det här, i mitt i skolan! Vi tar en boys ball bat. Vänta, jag vill kolla på det här. Ja, jag kan spela piano. I cannot play note. You cannot advance. Death note. Ska vi testa baseball bat? Shit, jag tog fel. Baseball bat. Så. Pew, pew! Ska vi testa den? Vi prayar för en summer victim. Ja. För det kommer vara en random person då. Jag kan inte ens attackera honom. Vänta, går han i skolan nu? Kan man bara summon victim hela dagen? No, I'm not carrying this up. Nu kan inte ens... I do not understand. Så. Attackera honom inte! Så. Så. Nu är du mitt i skolan med blod över hela dig. Shit, vänta, jag ska inte droppa den. Nej, men vi gör bara det här fast as fuck boy. Vänta, jag kanske borde slänga med ordet vapnet först. Du dödade ett fake victim. Tänk om man bara summon victim hela dagen bara. Spammer. Skulle det vara duplikeringar av studenter som går där på riktigt eller skulle det vara nya? Jag vet inte. Okej, ingen ser blodiga grejer här nere. Undra om de till slut blir såhär pre-suspicion, I think, på grund av att de bara såhär
ser att jag går in hit 5 gånger om dagen. What? What? Run home to mommy before you get hurt. Run home to mommy before yeah, you get hurt. Yeah, that's what I thought. Jag tror att ingen kommer att märka att den här är död. Hon kallade det just fegis. Okej. Fuck you. All talk and no action, huh? Oh my god, is that a dead body? Lead me to them. It is my body. Gotta get to safety! Spring snabbt, hur gör man det? Det är så jag gör just det. Det är det jag gör just det. Det är fast forward som du gör i första. Men tiden går snabbare, ja. Inte hastigheten av... Men alltså, you både upp går snabbare. Jag vet, men ändå. We need help right away. Ja, men det, går, det är ju samma sak för oss, det är bara att... Banana bor i Sverige. Det är bara att det går snabbare för tittarna liksom. It goes faster for the tits. Jo, what the fuck was that? It goes faster for the tits. The tits go faster, you know. What does that mean? No idea. Men vad fint det ser ut nu här borta. Ja, vad fint det ser ut, Bouchica. Eller hur, Leo? Ska du säga... Du kollar på jäkla perv. Vadå? Säger du att det är perv att kolla på inredningen ja. Till en duschrum? Ja. you make me laugh. Don't, varför skulle det don't inte make vara... Me laugh. Don't make me blush. Säger Borham när han... Fick, Nemo, du fick AIDS. Leo, så där ska man inte säga. Då kommer Obama och slår dig. Jag slog mig själv redan. Aj, det slog mig. Jäkla pits. Jäkla invandrare. Leo, är du rasistisk? Nej, Donald Trump är inte. Nej, absolut inte. Okej, okay, nu måste vi bara vänta. Nej, jag du behöver skratta, Leo. Nej, jag har ingen... Jag har vanlig kärlek. Du behöver gå ut ur klassrummet och skratta. Okej, okay, de ser dig. bra animationer! Shaitan är efter mig! Jag fick... Han försöker med dig! Nej, jag vet vad han försöker göra. Han försöker... Logik! Okej, men gå ut ur härifrån! Men jag kan inte gå in på klassrummet på grund av polisen efter. Du måste bränna! Liket. Jag vet. Men du måste få ett... Där, vi slänger in i soten. Det är kanske för att du har en baddräkt på dig. Vet du, det var på den här våningen. Just det är här borta han är död. Nej, Leo, du disposar inte av of corpse. Okay. Vänta tills polisen. Men det ska bara droppa den här precis för vi vet att han har sopan. Jag gömmer mig på en toalett. Gå ut, så här, teleportera till sexan. Och bara skratta. Jäkla! Du ska få jäkla! Leo. Men han misstänker mig nu. Vem var det? Det var han! Ta kort på honom. Han som teleporterade. Om jag kommer upp det vill säga. Du vet inte vilken knapp det är. Nej. Du bara gör det instinktivt. Startar du om dagis? Nej. Jag tryckte på F. Okej, okay, visst. Betyder F? Jag vet. Nej, jag tryckte på L. K, men det.
Spawn midbroken, suck me you. Mindbroken. Men nu okej, vänta, nu rampage kör vi här ju fucking foj. Trycker alltid på den om misstag. Nu rampagear vi, nu mördar vi alla i skolan. Vad är mindbroken suck i video? Jag vet inte. Okej, Ebola mode! Okej, testa det. Det är copyrighted. Ja. Så jag har blomma i... Vänta, är det bokstavligen copyrighted? Jag har blomma på min skalle. Inte konstigt än. Leo, vad betyder är det på honom? Set. Jag vet inte. Kan du inte tycka på det om det är set? Jo, nej, men det betyder att det är copyrighted. Alltså att liksom, att själva grejen är copyrighted för de som vill spela in det här. Nej, det betyder inte. Leo, nu hittar du på. Nej. Shite, du missar. Shite, oh my god, is that a dead dog? Jag gillar att innan så bara spelar du som det här spelet som spelas på riktigt och sen så bara använder du debug mode där för att det är så. Fast ingen kommer ringa polisen. Jo, vänta. Medan så har du bara, du sa student moral. Vilken av students? Det finns ju 5 miljoner här. Alltså Leo, det är inte kul om du bara mördar alla. Nej, jag mördar inte faktiskt alla. Men Leo, det är inte alls copyrighted för någon som spelar in det. Det kanske bara är att använda copyrighted musik. Så, rip. Hon säger det fortfarande. Personen springer runt. Åh, titta, till och med lockers är öppna fortfarande. What? Okej, okay. Jag får fortfarande händerna i magen. Ah, boogie doing. Det är pennan som börjar snacka. Mop of blood, dispose of clothing, this room, what the hell. Jag ser ut som en vanlig skolelev nu. Nej, jag är sats. Oh, det finns en fire hydrant. This is a tragedy. Why would anyone do this? I'll call the police immediately. Det är vad som hänt! Det här var ju typ såhär 5 år sedan också. Så, the end, rip på honom. Ja, japp. Exakt, faktiskt. Vad ska vi göra så länge då? Ska vi dränka oss då? Tja, ingen person. Det är någon som har evakuerat sitt kopp. Jag gillar att skratta så här. Hur dog? Jag är bra för sen. Hur dog? Hur dog den här personen under ögonen? Här är vår kära IDK. No change. Okej, vi syns i nästa avsnitt av Bilmamma Jocke.